och välkomna till Historiekollen. I dagens avsnitt kommer vi att prata om två olika betygssystem. Ett som fanns förr i tiden och det betygssystem som vi har idag. Vi kommer att möta olika personer i dagens avsnitt som på olika sätt har upplevt betygssystemet. Hej med! Systemen. De ser ganska lika ut, men här så har vi bokstäver som går från A till F, där F är det lägsta och underkänt och A är det bästa. I det andra betygssystemet så har vi siffror där 0 är underkänt och 5 är det bästa. Och det här betygssystemet kommer den före detta eleven Shamsina berätta mer om. Vidare till vår reporter Carola. Hej Shamsina! Hej Historiekollen! När gick du i skolan och fick betyg? Jo, jag gick i skolan 1970-talet. Det var då jag fick mina första betyg. Okej, och kan du berätta för oss på Historiekollen hur det betygssystemet gick till? Jo, det relativa betygssystemet innebar att man fick betyg mellan 1 till 5, där 5 var högsta betyget och att 1 var lägsta och 0 var underkänt. Okej, men hur kändes ditt betygssystem, det relativa betygssystemet? Jo, det var lite konstigt. Alla elever fick ju inte samma betyg. Det var att läraren kanske blev tilldelad 5 femmor. Och att de elever som presterade bäst kanske var 10. Mm. Och 5 av dem fick 5. Till exempel så fick jag inte bästa betyget på idrott. Då tyckte jag att jag var bäst egentligen. Men för jag fick inte det. Så det var lite orättvist. Okej, Shamsina. Men hur har det påverkat dig då? Ja, så det har inte påverkat mig så mycket egentligen. Men jag hade ju kunnat få bättre. Däremot har jag en kompis som ville plugga till läkare. Och hon fick inte så bra betyg, så det var ganska svårt för henne att komma in i universitetet. Men ja, hon tog en längre väg än att hon fick det betyget hon ville ha. Eller förtjänade. Jag förstår. Tack så mycket Shamsina. Tack Historiekollet. Tack Shamsina och Carola. Nu vet vi lite mer om det relativa betygssystemet som fanns förr i tiden. Orättvis kan man ju tycka. Nu ska vi möta Helena som går i skolan med dagens betygssystem. Häng med! Förresten gumman, hur gick det med provet igår? Mamma, jag fick bara ett B. Har ni redan fått resultat? Ja, och jag fick betyget B. Och jag trodde att jag skulle få A. Men B är också jättebra. Varför är du inte nöjd? Det var jättebra. Det känns omöjligt att få ett A, mamma. Men gumman, pluggade du verkligen helt? Jag kunde säkert gjort bättre. Ja, det tror jag också. Mm. Men B är jättebra. Tack. Jättebra. Och till nästa gång kanske du får A. Tror du det? Ja. Hur fungerar betygssystemet som du har idag? Vilken klass går du i? Jag går i 8:an. Och det vi har i skolan är att man kan få betyg A till betyg F.
Och A är då det bästa betyget man kan få, som är högst. Och så F är det som är det lägsta, så det som är dåligt. Och det är det vi har idag. Ja, och förr i tiden hade man ju betygssystemet som kallades för relativa betygssystemet. Och det innebar ju att bara några i klassen kunde få högsta betyget. Vad tycker du om att bara några kunde få det högsta betyget? Ja, jag skulle ju tycka att det skulle kännas stressigt och orättvist. Det skulle bli lite som en tävling. Att man skulle tävla för att vara den bästa i klassen för att få det högsta betyget. Och jag tycker att det är lite konstigt också. Kommer du på någonting som är orättvist då med det betygssystemet som du har idag? Ja, det jag kan komma på är att, att det är väldigt svårt att få betyget A idag. Det känns lite som en lång väg att kunna komma dit och få A. Mm. Hur känns betygssystemet som du har idag då? Känns det rättvist? Ja, det tycker jag. Idag kan jag ju liksom få det jag förtjänar. Och alla som förtjänar ett A kan ju få ett A. Så jag tycker att det är rättvist. Mm. Tack Helena. Varsågod. Nej, jag skojar bara. Tack så mycket Helena och Shamsina. Nu har vi fått ta del av 2 stycken personer som har gått i den svenska skolan och haft 2 olika betygssystem. Och här har vi fått reda på lite mer om hur de har upplevt de här betygssystemen och vad de har innebärt. Vidare till vår reporter Carola som ska intervjua politikern Helin. Häng med! Ja, idag har jag med mig politikern Helin här i studion som ska berätta ur ett politiskt perspektiv om varför betygssystemet har ändrats. Varför infördes det relativa betygssystemet? Ja, syftet med det relativa betygssystemet var ju då att man ville få ett system som man kunde lita på. Och ett som man kunde lita på när det gällde urval till nästa utbildningssystem. Och betyget sattes då beroende på hur eleverna presterade. Och alltså främst i Sverige. Och man jämförde dessa med de här betygen med varandra. Och man hade då en medelresultat som kallades för medelgott. Där vissa elever låg högre och andra låg under medelresultatet. Och varför försvann det relativa betygssystemet? Ja, det kom ju en väldigt kraftig kritik mot det relativa betygssystemet eftersom att deras främsta funktion var ju att kategorisera eleverna. Och att betygen inte stod i någon relation till, ja, men till elevernas kunskaper och vad de kunde. Dessutom kritiserades systemet för att men lärare hade stora svårigheter med att men känna till elevernas prestationer och kunna sätta betyg på dem. Och kunna sätta enskilda betyg på eleverna. Ja, och hur uppkom det nya betygssystemet, den vi har nu? Ja, det här ändrades ju utifrån en ny läroplan som då kom år 1994. Och det var stora förändringar som gjordes då. Det var ett nytt betygssystem som var från betyget U till MVG. Och år 2011 så fick vi det nuvarande betygssystemet. Intressant med lite kritik mot det relativa betygssystemet. Man skulle kunna tänka sig att man faktiskt tog hänsyn till den här kritiken då vi har ett annat betygssystem idag. Men vi har ju sparat den bästa till sist, nämligen läraren. Det här har jag sett fram emot. Vad säger läraren egentligen om betygssystemet? Häng med. Hej Louisa. Du jobbar idag som en lärare med det nya betygssystemet. Men du har också varit med och när det var det gamla betygssystemet, det relativa betygssystemet.
Och ja, vilka för- och nackdelar finns det? I det relativa betygssystemet så anser jag och många andra att det inte finns någon likvärdighet och ingen kvalitet i den bedömningen som sker. För om en elev till exempel får ett dåligt betyg så betyder inte det att den inte har fyllt upp till de krav som vi har satt på dem. Utan det kan vara så att betygen inte räckte till i att det fanns helt enkelt inte utrymme till att ge eleven ett bra betyg, för de räckte inte till. Och i vårt nya betygssystem så är det istället fritt att sätta betygen efter elevens kunskaper, och man fokuserar därför mer på elevernas kunskaper och sätter ett betyg efter det. Ja, och hur påverkar de olika systemen eleverna? Ja, men förr så var det läraren som skulle fördela de här betygen, och då var ju betygens främsta funktion att rangordna eleverna efter betygen. Vilket ju egentligen gjorde att elevernas prestation inte riktigt hörde ihop med deras betyg. För som jag sa innan så kunde man få en femma trots att man kanske inte förtjänade det, för att elevernas kunskaper kanske sjönk, men du var fortsatt tvungen att fördela ut de här betygen. Och ja, det påverkar eleverna på så sätt att ja, de fick ett betyg som de kanske inte förtjänade, eller tvärtom. Ja, och i dagens skolsystem, jo, men idag betygssystem. Ja, idag fokuserar vi ju mer på att eleven ska vara delaktig i sin bedömning och förstå varför den blir bedömd som den gör. Så man utgår alltså mer ifrån elevens kunskap. Tack så jättemycket, Louisa. Tack för att du kom. Nu har vi fått ta del av hur lärare, elever och politiker har upplevt de här två betygssystemen. Nu har ju vi superkoll. Eller? Kul att ni har velat hänga med oss idag. Ses till nästa gång. Hej då!